Hej och välkommen. Det är jag som heter Nico Agriam. I den här genomgången så går jag igenom enkla andragradsekvationer som ni kommer att jobba med många gånger framöver också. Det är baserat på matematik 5000, matematik 2c, kapitel 2. Men jag skulle vilja börja med att introducera lite i alla fall om allmän form och sådana. Därför det här handlar om andragradsekvationer. Det ser ut så här hela tiden. Då har man allmän form, har man så här ax upphöjt till 2 plus bx plus c är lika med 0. Alltså y är lika med 0 hela tiden. Så får man x. Jag ska gå igenom senare var man kan hitta de nollställena som vi brukar säga. X är nollställen när y är lika med 0. Ja, och sen har vi också när c är 0. Alltså, här står här. A kan inte vara 0. Det går inte. Det är jätteviktigt att A kan inte vara 0. Därför när A är 0, så den här termen blir 0, så har vi ingen andragradsform mer. Vi har linjer. En grad. Det blir en grad där istället. Sen blir det linjer istället. Ekvation. Okej. Men däremot, C kan vara 0. Så ser det ut så här. AX upphöjt till 2. Och därmed bx är lika med 0. Det finns ett speciellt sätt att räkna den. Eller det kan se ut så här. B kan vara 0. Ax upphöjt till 2. Och därmed c är lika med 0. Alltså b är 0. Den här är 0. Den här blir 0. Så har vi bara a och c som är konstanter. Men aldrig a blir det 0. Men B och C går det bra att vara 0. Det är jätteviktigt för oss att vi har andragradsekvation. Jag ska visa grafen, den här, i allmän form. Hur den ser ut och hur den ändrar när A, B, C ändrar. Så vi ska titta. Här har jag en, jag använder som ni känner igen kanske. Jag använder GeoGebra. Så har jag en allmän form här som ni ser här. Som jag pekar upp nu. Då har vi A är 2, B är 2, C är negativ 5. Som ni har sagt kanske så har jag A, B, C. Det är min, här har jag sliders här. Den som jag skulle gå igenom är att när x är 0 så får vi en nollställe som skulle heta den där punkterna som vi pratar om. Den punkten och den punkten pratar vi om. Okay? De kan ändra. Det beror på värde på a, b och c. Så till exempel c blir mindre. Så ser ni att den går ut. Och så går det inget mer. Och det är exakt samma med b. Den svänger till vänster. Och det är samma sak med A. Men A kan inte vara 0. Vad händer då när det blir 0? Jag ska visa. Jag hoppas att jag är. Där är 0. Som ni ser nu kanske. Är att. Där. Ser ni att det är en rätt linje istället. Så det kan vara negativ. Som ni ser nu. Kan vara negativ. Oj, förlåt. Där. Så har vi där punkten. Och den punkten som är nollställe. Men B kan vara noll. Kan vara titta. Det är lite svårt. Där är noll. Är B. Så går man. B är noll. Så symmetrilinjen heter den. Går. I linjen då. I axeln menade jag.
C hittar man hela tiden i axeln. Där vår M i linjär kan gå ner. Det blir negativ. Det blir positiv. Om jag ändrar den här nu då. Jag ändrar igen till positiv. När grafen som ni ser här träffar inte x-axeln, den här axeln, så har vi ingen lösning. Vi har ingen nollställe. Det är jätteviktigt att ni måste visualisera på något sätt. Men om jag ändrar den här så har jag A och B där som är min nollställe. Det är den som intresserar oss just nu, nollställena, alltså punkten A och B. När vi har dessa ekvationer, alltså allmän form, AX upphöjt till 2 plus BX plus C är lika med 0, AX upphöjt till 2 plus BX är lika med 0, och sen AX upphöjt till 2 plus C är lika med 0. Det finns speciella verktyg som ni kommer att använda. Ska vi titta om jag kan trycka där. Okej. Det här som ni ser nu är kvadratrotsmetoden. När ska man använda den? Jo, det ska man använda det här. Vår A här är 1 och vår C är 5 just nu. Men det skulle vara lika med 0, så om jag förenklar den, minus 5 där, minus 5 där, så har jag x upphöjt till 2. Minus 5 är lika med 0. Så mitt C är negativ 5. Det går bra. Se till bara att ni lägger på den här. När ni ser den här typen av exempel, så är det lika bra att använda när C är 0. Det här använder ni när B är 0. Förlåt. Jag ska ändra den. När B är lika med 0. Det är lika bra att använda kvadratrotsmetoden. Så det ser ut hela tiden så här. AX upphöjt till 2 plus C är lika med 0. Det ser ut så här. Så använder ni kvadratrotsmetoden. Då har jag till exempel exempel 1 nu då. X upphöjt till 2 är lika med 5. Så tar jag roten ur av båda. Det är den som heter kvadratrotsmetoden. Så har jag x. De tar ut varandra. Den upphöjt till 2 och kvadratroten är lika med roten ur 5. Som ni har lärt kanske i ettan, så har vi, när vi har kvadratrot, så har vi två rötter. Till exempel kvadratrot. Jag skriver här lite här. Kvadratrot av 9, så har vi positiv och negativ 3. Varför det? 3 upphöjt till 2 är 9. Det är samma sak att säga också. 3, negativ 3 i parentes upphöjt till 2, det är också 9. Så här har vi positiv och negativ. När det är allmän lösning, ni måste använda x sub 1 är lika med roten ur 5 och x sub 2 är lika med negativ roten ur 5. När det är allmän, när det är tillämpningar, oftast är det bara positiv värde som vi använder. Ska vi titta lite till här nu då? Så om jag tar roten ur till båda igen, roten ur till båda, så har jag, de tar varandra, så har jag x där med 3 är lika med positiv negativ 4. Där jag minus 3 därifrån och minus 3 på höger led också, så har jag x är lika med positiv negativ 4 minus 3. Så har jag med x sub 1 är lika med 4 subtraherar med 3, så har jag 1. Och x sub 2 har jag negativ 4 och negativ 3, negativ 7.